Skitsamma. Så. Tjena! Hej, nu är jag tillbaka här igen. Eftersom att du eller ni verkade uppskatta min senaste uppdatering så tänkte jag bara köra en liten snabb update igen. Börsen går upp 1,5% för en gångs skull. Senaste veckorna har ju inte varit så trevliga på börsen. Tittar jag här på min portfölj så är jag ju minus 160 000 kronor på det här året. Inte så roligt, men det är sånt man får ta. Men det känns helt klart, det gör det. Idag så passade jag på att handla lite direkt när börsen öppnade. Och nu har ju börsen gått upp, vilket är kul för att äntligen få se lite plussiffror för en gångs skull. Jag är säkert inte ensam om att ha en röd portfölj under det här året. Ganska många tror jag är ner typ 10% om man sitter på sådana aktier som jag gör. Till exempel tillväxt och teknik och så. Så vad är det som har hänt under 2022? Jo, det är ju så att vi har haft stigande räntor i USA. Vi har haft bensinpriser eller dieselpriser. Och vad har vi haft mer? Vi har haft lite mer corona-oro, inflation, Ryssland, Ukraina, lite tjafs där. Det är många saker som händer och det skapar oro. Och i samband med att räntorna går upp i USA så gör det att de här tillväxtbolagen som jag gillar att investera i, till exempel Sinch och sådana, som har varit ganska högt värderade, alltså ganska dyra företag. Det som händer då är att när räntorna går upp så blir de här tillväxtbolagen som jag äger, bland annat Sinch och sådana som kanske har varit ganska högt värderade eftersom att de har värderats på framtida tillväxt. De åker ner helt enkelt. Och därför så blir det som en sektorrotation brukar man kalla det. Att ganska många investerar istället i vanliga tråkiga bolag som jag tycker, det vill säga bank, fastighet och annat. Det jag gör det är att jag fortsätter att investera i de jag har, men jag har också plockat in lite nytt. Så vad har jag plockat in för nytt? Jo, bland annat så har jag plockat in Avanza. Och där är det så att jag vill vara långsiktig i Avanza, men vi får se hur pass långsiktig jag blir. Avanza har rapport imorgon, vilket ska bli intressant att se för att börsintresset har ju varit otroligt högt under 2021 och även starten på 2022. Så där tror jag att Avanza kommer leverera en pangrapport. Investor har jag tagit in. Jag har ju faktiskt tidigare bara investerat i Spiltan investmentbolag som har då största andel Investor. Men nu är det ju så att jag har faktiskt öppnat en portfölj under mitt företag. Och det är där som jag har köpt aktier i Investor. Oavsett hur det nu går framöver så är det så att jag känner mig ganska så trygg. Men det är klart att det inte är så roligt när man får se ens portfölj gå ner med 10% på en månad eller så. Men det är det som jag oftast har pratat om i tidigare videos, att man måste vara medveten om att börsen kan gå ner 10-20% på en väldigt kort tid. Och det är därför som du inte ska ha pengar som du behöver inom närtid på börsen. Utan pengar som du investerar i aktiefonder, det ska vara pengar som du kan vara utan i minst 3 år framåt. Jag har också plockat in en ny fond här nu. Idag så köpte jag Länsförsäkringar USA indexnära. En trevlig en ifall det är så att man vill investera sig mot USA helt enkelt. Och vad tror vi framåt då om börsen 2022? Jo, jag tror att det kommer vara ganska skakigt resten av året. Men det kommer fortsättningsvis ändå vara ett bra ställe att ha sina pengar på ifall det är så att man vill ha avkastning på sina pengar. Just det, jag har ju startat en Discord-server som du jättegärna får gå med i, för där så pratar vi, diskuterar, ställer frågor och så jag lägger en länk till Discord-servern här nedanför. Tanken är att vi ska dela med oss av våran kunskap helt enkelt. Du som kanske inte kan någonting alls är jättevälkommen, men även du som är duktig får jättegärna gå med och stötta de här som kanske inte kan så mycket heller och svara på frågor och sådär. Jag har tyvärr inte tid att svara på alla frågor där inne, men det är därför som vi har den här öppet då, så att vi alla kan hjälpas åt att svara på varandra så vi lär oss av varandra. Så gå jättegärna med i Discord-servern. Och ja, den är gratis. För dig som vill stötta kanalen så kan du faktiskt bli medlem. Så det finns en sån här liten bli medlem-knapp här under. Så titta på den ifall det är så att du vill stötta kanalen. Tack så mycket ifall du gör det. Och hur går dina tankar kring börsen 2022? Vad känner du? Hur gör du? Vad köper du för aktier? Vad köper du för fonder? Eller säljer du allting? Du kanske lämnar börsen. Jag vill gärna veta hur du känner. Skriv en kommentar här nedanför. Och tack så mycket för att du har tittat på videon. Och jag önskar dig all lycka till under 2022. Ha det så gött. Ciao!